Vi säger varmt välkomna till ett nytt avsnitt av 352. Det är den 15 oktober, tisdag, och ikväll ska ju Sverige möta Spanien. Och det finns säkert många som tittar eller lyssnar på det här avsnittet och redan har sett den matchen, så att då förstår ni att vi kanske inte kommer att prata så mycket inför just den matchen. Men vi har ett härligt avsnitt framför oss, och vi har två nya härliga gäster också. Till att börja med, välkommen tillbaka, Rickard Henriksson. Tack så mycket. Tack. Du ska ju på att jobba på matchen ikväll. Ja, hur mycket ska vi snacka om den nu då, eftersom du förstör i så fall dramaturgin här. Men ja, Sverige-Spanien väntar ikväll. Spännande. Ja, så det är mycket landslag för dig just nu. Ja, det är det ju. Alltså, september och oktober är ju härligt på det sättet att oftast är ju också båda landslagen. Vi på Radiosporten sänder ju både herr- och damlandslag. Så jag var hela vändan förra veckan då och gjorde damlandslagets två matcher. Och så samma race den här veckan, eller det här veckoslutet med herrarna. Mm. Och så har vi Dalkurd sportchef / Helsingborgs chefscout heter det, Adil Kisil här. Välkommen. Tack så jättemycket. För att du är sportchef i Dalkurd i några veckor till. Ja, fram till sista här, eller egentligen sista matchen som är 3 november, men sista oktober min sista dag som sportchef. Och nyheten att du ska bli chefscout i Helsingborg, den är ju bara några dagar gammal. Hur har de här dagarna varit? Ja, ganska. Det har varit bra såklart, men det har varit väldigt mycket samtal. Många som har grattat och så, men de har varit bra. Stressigt, väldigt mycket att göra. Jag har redan börjat, så att jag vill inte komma tomhänt 1 november, så att vi har kört igång. Finns det någon risk då att du tömmer Dalkurd nu på alla bra spelare? Det var det första de sa. Du får inte röra någon. Så, nej, så är det. De har en tydlig plan när de ska jobba, och vi försöker sätta en sån i Helsingborg nu. Jag tänkte jag ska säga hej till David också. Hej, hej. Men jag tänkte ändå börja med att fråga dig, alltså, hur har du och Dalkurd som klubb påverkats av Turkiets attacker i Syrien och där det finns kurdiska styrkor? Vi har ju sett, för er som tittar då, så ser ni tweeten här från Dalkurds officiella Twitterkonto där man går ut och fördömer det här. Hur har det påverkat klubben, och hur har det påverkat dig? Det påverkar ju såklart klubben väldigt mycket, i och med att väldigt många människor, supportrarna, är från de här trakterna. Så att du kommer inte ifrån det. Jag har väldigt mycket vänner från de trakterna, så att det hamnar på alla sociala medier vart den du tar vägen. Och så jag speciellt, ska säga, där det bombas så är det precis stenkast från där jag kommer ifrån. Jag kommer från sydöstra delen av i Turkiet, den kurdiska delen i Turkiet. Så att du har gränsen, minfält, och sen har du staden på den andra sidan, Syrien då. Mm. Så det är bara ett stängsel som går precis vid våran by. Och sen är det minfält, och sen är nästa stad. Så du har släkt som är där nu? Ja. På den andra sidan då. Ja. Så att den här staden, Kamishli som det heter, den är precis, det är ett stängkast över. Alltså. Vi ser varandra. Det är bara minfält och stängsel emellan, så att du kommer inte ifrån det. Och sen har det väl bombats en del kring de trakterna på den turkiska sidan också. Så att det är väldigt mycket intriger där just nu. Extremt mycket, så det är tungt. Ja, jag förstår det. Och nu är det senaste att Syriens militär har gått och mött och åkt fram till gränsen. Och det kan ju bli än mer allvarligt där. Men då har du haft kontakt med dina släktingar. Vad säger de? Nej, de säger att det är extremt oroligt. Det är ingen som vet riktigt vad som händer. Men de hör ju, så att det smäller ju konstant. Alltså, de är ju vana nu. Alltså, ja. Man låter sjukt att säga det, men 2014 var det ju också krig där. Med IS då kriget började. Och det har väl pågått egentligen tills nu när det lugnar ner sig lite. Och så börjar det igen. Så att det är någonting som är sjukt egentligen. Riktigt sjukt att det hände igen. Och sen nu så hoppas vi väl på att hitta en bra lösning, men jag tror inte det. Alltså nu gjorde ju de en överenskommelse med en annan fiende. Man tittar, Turkiet är en fiende, Assad är en fiende, och Ryssland har väl inte heller varit på kurdernas sida. Men vilken är den värsta fienden? Och så är det Turkiet, och så gör man en överenskommelse där för att inte utplånas i princip. Fy satan. Ja. Vad engagerad man känner sig i allsvenska omgången. Ja, det är annat känns kanske mindre viktigt. Jag minns att jag gjorde en intervju med en av dina spelare, Persra Azizi, för det är kanske 4 år sedan nu. Då, för att det var något jag fastnade för. Jag följde honom på Twitter, tror jag, och så såg att han var nere i de kurdiska områdena i Irak, tror jag. Och
han spenderade liksom sin försäsong med att hjälpa det kurdiska folket i kriget mot IS. Mm. Till skillnad från väldigt många andra, då spelade Dalkurd i division 1 tror jag, men till skillnad från många andra fotbollsspelare som då har en vanlig semester, så var han där nere. Det var också väldigt speciellt. Det är svårt att fatta för mig, som jag har inte ens varit nere i de områdena. Men, jag har varit där med hela Dalkurd faktiskt. Ja, okej. 2014 var vi till de här trakterna där vi kommer ifrån, just vid gränsen. Där det bombas. Hur var det? Då var det ju precis då det, innan det här IS började. Ja. Precis innan det. 2014 var vi där på försäsongen också. Och ville visa lite vart vi kommer ifrån och sånt. Så att det är en del spelare som bara, det är helt sjukt. Visst var det där vi var? Ja. Jag såg ju den här tweeten, men har ni funderat på att göra någon manifestation eller sånt? Jag tänker till nästa match. Eller sådär. Vi gjorde ju mycket i fotbollen också. Ja, alltså, från turkiska vi gjorde det, om ni kommer ihåg, fighten i Kobane. För då gjorde vi det när, då åkte ju farsan ner och var där i 4 veckor innan derbyt mot Brage. Och så sa de att det kan bli lite böter och sådana grejer. Men då fick vi sån respons från alltså, folk över hela Sverige, ska jag säga. Sådana som inte har någonting med Dalkurd att göra. Men de mejlade oss och sa de, gör det, vi står för böter, vi sponsrar allihopa. Alltså vi swishar eller vad som krävs. Och då var det väldigt fint, för att vi mötte Brage som var den största rivalen. Och vi gjorde en insamling, sålde kläder och allting. Och allt publikintäkter, allting skulle gå till dem då. Och då gjorde till och med Brage-supporterna, som jag tyckte var otroligt fint från deras håll. De samlade på sin sida, deras supportrar också. Så de gick runt med sådana här, samlade pengar. Så att, vi fick inga böter, men vi gick ju ut med en banderoll då, som det stod Save Kobane på. Mm. Så att, lite sådana tankar finns det. Sen får vi se vad det blir. Ja, det är ju alltid känsligt när, vad ska man säga, politik eller ja, jag vet inte ens om man ska kalla det politik. Eller, nu handlar det ju om krig och så blandas det ihop med fotbollen. Som du nämnde, Rickard, så har vi sett Turkiet här i de två landskamperna de har spelats har valt att göra liksom honören mot, riktat då till den turkiska militären. Och det har ju rört upp många känslor. Ja, det har ju varit väldigt mycket. Pratade igår med Ekim Çalar, författaren och skribenten. Han ska komma till Eurotalk faktiskt. Bra gäst, verkligen. Hans bok Propaganda fotboll är otroligt intressant och bra. Få som är så kunniga kring just det här fotboll och politik som han. Och han sa igår, Ekim Çalar, i vårt program då, Fotbollsen och Radiosporten, att just att det blir så uppenbart i Turkiet hur nära det är hela tiden det här fotboll och politiska yttringar, men också då relationen till landet Turkiet. Det är ju inte en spelare som har yttrat sitt stöd eller gjort några honnör, utan det kom ju verkligen nästan direkt efter attacken då i sociala medier och sen i de här två landskamperna. Men vi har ju även sett ganska otroliga, eller för att använda ordet makabra, exempel på när klubbar, alltså lagföreningar, lagt upp videos då i sina sociala kanaler som, det är videos på tanks och kulsprutor som skjuter. Det är klart att de gör det under förevändning att man då stöttar sitt eget land, men just där, du var inne på att ni fick böter för att ni gick ut med en banderoll. Mm. Det här som för oss i Sverige, och för, i alla fall i Västeuropa, är det allra vanligaste att man ska hålla isär det här så mycket som möjligt. Mm. I Turkiet är det ju uppenbarligen att det verkligen inte är så, utan det spiller direkt över in i fotbollsvärlden. Det är kanske lättare också för ett svenskt landslag och svenska klubblag att säga vi ska inte ha någon politik, eftersom vi har inte haft krig på 200 år och haft det ganska lugnt i det här landet. Ja, och jag tror också om man protesterar mot, om man säger mot de styrande i Sverige, det händer inte speciellt mycket. Liksom, så det kan bli någon kommentar eller lite. Jag tänker att i Turkiet, om man går emot Erdogan, om du spelar i landslaget och inte ställer upp på att göra en honnör, om du inte ställer upp på att backa Erdogans krig mot kurderna, vilka konsekvenser får det för dig och din familj sen? Så att många är liksom låsta i det här, i liksom ett fucked up system. Verkligen. Där man kanske vill gå emot men vågar inte göra det för sin egen säkerhet och familjen. Så att nästan alla är gisslantagna på något sätt utav en jävligt liksom, ja. Då blir ju den krocken ganska intressant, om man nu är det ordet för det, i en ändå hyfsat global fotbollsvärld. Mm. Där då det sättet att tänka i Turkiet möter, ska vi kalla det västeuropeiska. Vi har ju då exemplet med Cheng Shain i São Paulo, som ju fick sparken av klubben för att han la upp en post då i sociala medier. Och det var ju någonting som fansen hade krävt, att han skulle få sparken från klubben. Och det där tycker jag är intressant. Vad var det han la upp då?
Han visar stöd för det här militärinvasionen i Syrien. Ja. Jag kan inte citera det exakt. Önskar dem typ lycka till och hoppas att ni lyckas med ert mål och såna grejer. Och då var det ju banderoller på läktarna att man stöttade kurderna. Ja, det hade varit tidigare. Att man fördömde. Ja, precis. Och sen gick ju liksom, supporterklubben gick ju verkligen ut och satte press på klubben att den här spelaren ska bort. Och sen så kom det då från klubben att men just det där vi du pratade om. Kontraktet. Ursäkta, men att det där du pratade om att att ingen vågar. Det var ju det Dennis Naki gjorde för många år sedan i Gençlerbirliği. Mm. Då gick han ut och la upp på sina sociala medier och sa egentligen, jag har ju sett den bilden, då står det låt barnen få vara barn och se fotboll. Det vart lite kurdisk grej av det i och med att men han gick ut med en text låt barnen få vara barn och se fotboll istället. Då åkte han ju på, han blev misshandlad av sina egna supportrar för att han gick lite emot militär. Alltså, var det han som fick lägga av sen? De sparkade honom, han slutade ju sen. Och... för jag tänkte exakt på, lite grann, vi pratade om det här igår på jobbet, att det kan ju vara, alltså uppburna journalister i Sverige kan liksom kastas in i olika konflikter runt omkring i världen och direkt liksom, det här är smaklöst eller det här är förjävligt att de hyllar liksom militären och sådana saker. Men det är ganska lätt att sitta i Sverige och liksom peka finger mot folk. Sätt ur liksom perspektivet så som du berättar också. Jag tror inte att alla turkiska fotbollsspelare är fascister eller hatar kurder. Det är så mycket mer komplext hela situationen runt Erdogan. Alltså det är en maktfullkomlig diktator som håller på styr landet i en riktning som jag tror ingen egentligen tycker är okej. Men sen att våga och ha kraften att gå emot sett till vilka konsekvenser det är. Jag är inte säker på att man bara gör det rakt upp och ner. Jag håller med dig och därför kan jag tycka att det är jag tycker att det är väldigt illa med krig. Jag är inte så geopolitiskt liksom insatt så att jag kan helt analysera den här attacken. Men de bilderna som kallas ut är ju fruktansvärda. Men jag tycker att det kan vara en slippery slope om en klubb i Tyskland sparkar en spelare för att den uttrycker stöd för sin armé. Förstår ni vad jag menar? Och sen spelar det ingen roll om man håller med eller inte. Men det måste kunna finnas inom såklart rimliga gränser, möjlighet för spelare och fotbollsspelare att uttrycka en åsikt. Sen kan man tycka att den är helt åt helvete. Men ska man ändå... Det finns ett litet uns utav att jag på något sätt inte till 100% håller med dig. Men nästan där i alla fall. Och det är ju en förening någonstans grundas och man har någon form av idé om varför man vill spela fotboll tillsammans. Sen blir man väldigt bra på fotboll och så börjar komma folk in utifrån och så. Jag kan ju tycka att det finns något vackert i att en förening tar en ställning för någonting, i det här fallet för kurder, det kan vara andra föreningar som stödjer någonting annat. Och att man då kanske måste förklara för folk som kommer dit att ja, men här i São Paulo så är vi en tydlig vänsteragenda i, liksom, från supportrar och även som klubb och vi driver de här frågorna. Men då kanske man inte ska värva spelare om man vet att, alltså för jag menar, att det är skyldighet också hos den där scouten eller hos den där sportchefen att hitta och träffa rätt. Jag kan tycka att det är som MFF. Helt annan nivå, helt annan grej. Det blir alltid när man ska göra de här jämförelserna. Ja. Men de har ju fattat ett beslut, ett årsmötesbeslut, att de inte ska förlägga träningsläger i till exempel i Dubai. Och liksom, man kan ju säga att där tar ju de ställning för eller mot någonting. Så. Och det kan jag också tycka är vackert. Och om du då skulle komma en tränare och liksom driva igenom det, då skulle ju inte han vara kvar. Då skulle han får gå eller hon får gå därifrån. Så att det finns ju, fast på en helt annan nivå här i Sverige också, tror jag liksom vissa principer som man slår fast och tycker är viktigt. Men vi är på en slippery slope om det blir en åsiktsgrej att så fort någon tycker någonting som inte alla tycker, då får man sparken. Helt med och precis som du sa så är det ju inte så. Vi vet ju inte, Cheng Sai, jag kan absolut inga detaljer här. Vi vet ju inte om han just är en fascist som stöder mord på kurdiska invånare. Eller om det bara är något liksom lägga upp. Och, ja, han kan ju ha fått chansen att be om ursäkt eller ta bort det också. Jag vet inte det. Men jag tycker att det är väldigt intressant, hela fenomenet. Sen finns det, jag förstår, nu får du rätt med mig, men det finns en stor grupp turkar som på något sätt vill sudda ut alla, liksom, att man inte är
kurd eller man inte är muslim, man är inte kristen, utan vi är turkar. Det är det som är det viktiga och det är liksom det som är överordnat. Så att, att det, ja. Det är ju, och de är ju rätt, alltså de är inte för krig på något sätt. De vill ju liksom, de ser ju kurder som, alltså vi är alla turkar, vi är ja, ett land liksom så, att vi hänger ihop, att vi ska liksom sudda ut alltihopa. Där finns det ju en stor grupp som ändå är rätt, alltså, som man säger, normala, schyssta, som bara vill get on with it, så, som inte har så mycket tankar. Och där finns också en, liksom att där blir ju militären en symbol också i deras värld för ett sekulariserat samhälle där alla ska kunna leva under samma tak och sådana saker. Så att det är så mångfacetterat nere i Turkiet. Det är liksom inte bara svart och vitt, de emot så. Men det som är svart och vitt är ju det som händer mot kurderna är ju bara, så det är bara för jävligt och det är hemskt. Såklart. Så att det finns ingen, där finns ingen gråzon i min värld. Liksom, så. Men känslan är, jag är ju från de trakterna och nu har jag inte bott där sedan 30 år tillbaka. Men känslan, om du tittar politiskt i Turkiet så har du till och med, det finns ett kurdiskt parti där, HDP. Mm. De har till och med samarbetat med vissa andra partier i valet och så vidare. Men när det kommer till kurdfrågan, just såna här delar, typ det som sker nu, då kan jag säga så här, då finns det inget samarbete, då står alla. När det kommer till kurdfrågan och just såna här bitar, då är de 100% enade. Mm. Då finns det inget samarbete. Och det är där som blir lite, det, känslan är, eller det är fakta för oss i alla fall kurder, det är att så fort det kommer till kurdfrågan, just kurdfrågan, då är det total förnekelse och det är, jag har haft samtal till och med, jag har varit där några gånger och alltså ibland, du träffar på folk som i princip frågar vart man kommer ifrån, så säger jag är från de här delarna. Då vet de att du är kurd egentligen, för att det bor 99,9% kurder där jag kommer ifrån. Och så säger man, då frågar de alltid samma grej. Är du arab? Nej. Är du syrian? Nej. Ja, vad är det då? De vill, alltså de förnekar. De vill inte ens ställa frågan till dig, är du kurd? Mm. Fast de vet att det är 99,9% kurder i de trakterna jag kommer ifrån. Så säger de inte det. Och sen när du säger kurd så säger de, då typ, vart är det där typ? Alltså, det är på den nivån till och med. Mm. Mm. Så att just när det kommer till den här kurdfrågan, då är det en grov förnekelse. Då är de enade. Och på gott och ont. Alltså, och därför kommer de här spelarna, sen att de, om de är fascister eller inte, men när det kommer till kurdfrågan, klubbar lägger ut, spelare lägger ut, civila lägger ut, allihopa. Alltså de är totalt 100% när det kommer just till kurdfrågan. Mm. Och andra minoriteter såklart, men nu pratar jag utifrån bara kurder då. Ett ganska dystert EM-kval på det sättet. Jag tänker på igår när det var Bulgarien-England, så var det rasistiska tillmälen och de stoppade matchen vid två tillfällen. Och, Bulgariens förbundskapten sa först att jag hörde ingenting av det där. Och sa ju att England har större problem med rasismen inför matchen, sa han det. Större problem med rasismen än vad vi har i Bulgarien, och så var det de här ropen och så var det väldigt stark. Jag fick en väldigt så här dyster känsla över hela EM-kvalet. Ja, det var ju fruktansvärt. Alltså jag tyckte det var fruktansvärda bilder från Sofia igår. Just det med när folk öppet ändå står och gör nazisthälsningar på läktarsektionen på det sätt som ändå var. Man ser att det är ju superorganiserat, de som är där på plats. Någonstans vill jag också då lyfta och puffa lite grann för UEFA som jag tycker sköter det här på ett bra sätt. Jag satt och kollade på RTV-sändningen igår under hela matchen och de var ju väldigt nära, hade ju kamera på plats som liksom gick runt arenan och kollade vad som hände. Och tydligen så var det så att i och med att, precis som vi hade pratat om här förra veckan, att det här var en så brännande fråga, det var en så stor fråga för de engelska fotbollsspelarna och för förbundet, att de var trötta på den rasismen som de har drabbats av i Östeuropa. Så att de hade liksom sagt att nu, det här systemet har funnits på plats i 10 år, hur man ska hantera rasistiska rop från en fotbollsläktare, men har ju liksom aldrig riktigt implementerats. Men nu valde ju FA, det engelska FA, att liksom ställa hårt mot hårt. Nu ska vi ska liksom stresstesta systemet om det funkar. Och det första då som hände var att Gareth Southgate gick upp till den fjärde domaren och berättade liksom, hör du det här? Och det var efter Mings hade också skrikit ut till en assisterande. Alltså han frågade, hör du de här apljuden då?
Och då bröt de ju och sen så blev det ju liksom ett kortare samtal. Och tydligen så var UEFA jättebra med att hela tiden hålla en kontakt med förbundskaptenen och andra ledare runt omkring det engelska fotbollförbundet. Och när den sista vändan så bröt så var det bara 4 minuter kvar. Men tydligen i paus så var det verkligen att okej, ni får avgöra hur vi gör i andra halvleken. Om ni vill bryta, om ni vill kliva av så får ni göra det. Och sen lämnar ju den här gruppen av svartklädda män lämnar ju arenan. Och då blev det någorlunda bättre. Men i andra halvlek så var det fortfarande apljud som de hade plockat upp. Men då kände de så här, vi har ändå markerat tillräckligt idag. Vi tycker att systemet funkade tillräckligt bra idag, men nästa gång så måste vi ändå kliva av. Men hela tiden så var det upp till de mörkgörda spelarna som fick fatta beslutet. Vill ni fortsätta? Och om det bara var, som de sa, om det bara var en av dem som hade velat kliva av, då hade alla backat den spelaren. Men just de här bilderna, alltså det som det är liksom... Se Mings där i sin debut. Liksom. Ja, men det var ju en sån närbild på honom exakt. När han liksom hör det här och vänder sig om. Sen man får sätta det ju också i perspektivet. Jag tycker Gareth Southgate har även inför matchen skött det här exemplariskt hur han säger att det blir så lätt att England kommer dit och kör redan innan någon slags blame game på Bulgarien att nu kommer det här ske. Southgate har ju varit liksom, med vi har också våra problem med vår fotboll. Vi har definitivt haft det. Jag tycker att det kan vara värt, kanske särskilt efter den senaste veckans diskussioner i svensk fotboll, att tänka till lite. Att vad är anledningen till att engelsk fotboll just nu ska vi säga, för de utsätts ju för det, men går i bräschen för det här att liksom vara så emot rasism och rasistiska uttryck på läktarna. Det tror jag är en direkt effekt av att just kick it out finns i Storbritannien och i engelsk fotboll. Att hela tiden liksom jobba aktivt, att stötta spelare, att uppmärksamma händelser, att anmäla dem. Men nu vet jag inte exakt, men kick it out, det måste vara 15-20 år gammalt, något sånt. Men det är ju kölvattnet av det, att man har gjort det arbetet som man nu ser då hela det engelska förbundet och landslaget vara så starkare. Och det är klart att England också är en väldigt stark röst i UEFA. Hade det varit rasism mot kurder till exempel eller något annat, då hade det inte blivit lika. Nej, såklart, då hade inte UEFA agerat på samma sätt. Men nu är det jättelandet England. Och det är ju bara bra förstås, vi vill ha bort rasismen. Men jag tror man ska vara medveten om att det har inte bara... Det är inte för att Raheem Sterling är väldigt modig eller att Gareth Southgate verkar vara en vettig person som det händer, utan det är ju väldigt, väldigt många som har gjort det här grundarbetet. Plus innan. Att de inkluderar ju alla i den här, alltså hur vidare man vill fortsätta från sådant som arbetsplatsen och arbetsmiljön. Det är ju att, som de säger, att det är inte bara spelarna på planen, utan de har ju backroom staff, alltså alla runt omkring där de är multikulturellt. Alltså det är folk från olika bakgrunder. Och då sa de liksom att det är så det ser ut i England och så ser vårt landslag ut. Alltså på något sätt, så, som jag sa förra veckan, de har kommit långt i England när det gäller inkludering. Och har många, liksom, folk med många etniska bakgrunder i truppen. Men det var ju ändå bra att de tog det snacket. Men att alla hela tiden, även efter matchen, ordförande, chairman of FA, han sa det liksom så här, vi ska inte komma hit med höga moraliska pekpinnar och säga liksom, titta här i Bulgarien, de kan inte sköta sig. Vi har exakt samma problem hemma och den går från högsta serien ner till Sunday League football. Och den dagen, så länge inte vi är kvitt med våra problem, så ska vi inte komma hit och bara fördöma. Men det är viktigt för oss att markera. Så att jag tycker att de har ju verkligen lyft sitt egna problem genom det hela den här uppladdningen till Bulgarien borta, vilket har varit klädsamt. Det har varit ganska svårt, tror jag, att ta det seriöst om de bara hade pekat finger på någon annan nation. När de har, fattar. Om vi ska gå in lite på det sportsliga och svenska landslaget med brasklappen då, att det spelas en match ikväll som kanske kan förändra väldigt mycket, vad vet jag. Men Rickard, du som följer landslaget nära och kommenterar deras matcher och så här, det har varit väldigt mycket det här senaste halvåret, väldigt mycket snack om saker som sker utanför planen. Men om vi riktar in oss på det som har skett på planen, hur har du upplevt landslaget? Har du sett någon utveckling och så i under, ja, vi kan ta Nations League också, men kanske framförallt det här EM-kvalet? Jag tycker man har sett en enorm utveckling vad gäller framförallt det offensiva spelet. Där det kändes som det tidigare var väldigt mycket antingen Emil Forsberg eller Viktor Claesson. Jag tycker nästan aldrig någon landskamp både Viktor Claesson och Emil Forsberg på varsin kant. Så har ju Sveriges anfallsspel med framförallt Robin Quaison, även Kristoffer Olsson när han har varit med Alexander Isak, blivit otroligt mycket mer mångfacetterat. Nu är match mot Spanien en helt annan sak, men om man tittar på Sveriges match mot andra motståndare så tycker jag finns en mycket större variation i det svenska spelet. Min analys är, det är klart att en
tränare och en ledare kan ju bara jobba med de pjäser som finns. Men jag tycker väl inte att det finns någon större skillnad i det svenska systemet egentligen. Utan det är mer då de här spelarna som har kommit in. Framförallt Quaison skulle jag vilja säga, som har löst upp otroligt mycket offensiva knutar. Jag är väldigt imponerad över hur Sverige har spelat och besegrat i sådana matcher som Malta borta, Färöarna borta. Sverige brukar nästan alltid vinna de matcherna, men väldigt sällan som man känner att det här var bra spel. Här såg vi en utveckling av någonting som vi haft tidigare. Det byggs på det. Så att, det måste jag säga, att utan att låta som någon slags svenska fans allihopa människor som bara hejar på landslaget, så tycker jag nästan att, och kanske för att det har varit så mycket annat runt om, jag upplever nästan att det hamnade ganska mycket i skymundan, den utveckling som faktiskt skett. Ja. Jag har pratat i helgen och så här, med ganska många kompisar som inte är så där superintresserade av fotboll. Men de ser, när de kollar på fotboll så kollar de mästerskap. De kollar kanske någon Champions League-semifinal och när Sverige spelar EM-kval. De sitter kvar med bilden av att jag vill inte kolla på de här kvalmatcherna för Sverige spelar så jäkla tråkigt. Jag hade lite så här, men det där känns som att ni är kvar i Lagerbäck. Ja. Liksom, tänket, när han fick mycket kritik för att Sverige bara parkerade bussen, tog sig till mästerskap, men det var nästan så att man höll på att somna. Så var ju lite liksom, opinionen då. Och det finns många som är kvar i det. Ja, men under Hamrén så var det väl ofta så att Sverige var inte särskilt bra i matchen, men hårdraget, Zlatan ordnade det. Är det orättvist mot Janne att han... att landslaget fortfarande har den stämpeln, eller finns det någon sanning i det? Jag kan väl tycka det, om dina kompisar tycker så är väl det kanske ett uttryck för hur många känner. Ska jag vara ärlig så kanske man lite, menar, vi som då bevakar matchen som kommenterar, så kan man ibland känna just att okej, den här matchen borta mot Färöarna, det kanske inte kommer bli så jättespännande. Sverige kommer väl vinna det med 2-0 ändå, och hur ska vi ta oss an det? Och, ja, det blir samma gamla vanliga. Och sen så, det här minns jag verkligen från den där kvällen i torsdagen, att man... Sen efteråt ändå var så här, men vänta nu, den här första halvleken var ju strålande. Mm. Det är ju precis så här man vill att svensk landslag ska spela borta mot Färöarna. Så där känner jag själv också att jag kanske är lite fast då i vad jag tror ska ske när Sverige spelar. Nej, men jag tycker att de har, precis som du säger, att man har kvar lite av den bilden att det kommer se ut på ett visst sätt. Men jag tycker att landslagets utveckling har varit riktigt bra. Det kändes som de satte försvarsspelet, speciellt under senaste mästerskapet. Och nu tycker jag att man håller på, samtidigt som man har fått de spelartyperna in också, så tycker jag att man har släppt loss lite mer i det offensiva. Det kändes som att man satte försvarsspelet. Alla börjar jobba på ett visst sätt, både lågt försvar och börjat pressa till och med lite högre upp. Men jag tycker att de här matcherna mot Färöarna, Malta och de här, att man har spelarna, men man har också släppt loss lite mer, så att man kan känna efter en halvlek, shit, det här var riktigt bra. Alltså, skapa 6-7 bra chanser. Bra kombinationer och har väldigt mycket boll. Mm. Vad säger du, David? Är det rättvist att stämpla landslaget som lite tråkigt? Nej, jag tycker att de har utvecklat... Alltså, de har fortfarande kvar det lagerbäckska i de matcher vi möter. Jag vill säga Italien borta eller Spanien hemma som nu eventuellt då kommer ligga mer klassiskt som vi är vana att se. Men att de har utvecklat det andra. Vi har lättare idag för att slå de sämre lagen. Vi är mer bekväma att föra en match. Vi är mer bekväma att vara kreativa och konstruktiva. Och lite grann är det utifrån det vi pratade om förra veckan. Att den nya generationen av spelare som kommer upp nu ger också vid hand att vi kan spela en annan typ av fotboll. Exakt. Men vi är fortfarande trygga i liksom det som alltid varit bra. Det är ju zona och det är ligga rätt i pressspelet och flytta över. Allt det är vi svinduktiga på. Vi är jävligt bra på att organisera oss. Men det jag ser är att vi har tagit ett steg i liksom det andra sättet att spela. Och det tycker jag är roligt att se, att vi har två olika sätt. Däremot har jag funderat på, apropå, inte bara för att programmet heter det. Danielsson in som fick chansen. Granen är där. Granen kommer ju fasas ut. Pontus Jansson, Marcus Danielsson och Lindelöf. Är det så att vi går mot en trebackslinje tydligare, ett 3-5-2? Sett till att jag vet att förbundskaptenen har pratat om att de inte ser att det finns lika mycket bra ytterbackar. Men däremot så har de ju absolut wingbacks, som det så fint heter, att tillgå. Och att det har lyckats. Jag menar, man ser Malmö spelar och tas till Champions League med en 3/5-backslinje. Är det det som är framtiden nu även för landslaget när de flesta av de svenska klubblagen ställer om och börjar spela med en trebackslinje, och vi ser också internationellt sett att fler och fler
i flera, flera länder så spelar de stora lagen med en trebackslinje. Är det, tror ni att svensk fotboll, landslaget, också kommer att överge det heliga 4-4-2 i det defensiva spelet? Offensivt har de övergett det, men just det defensiva. Jag tror att det kan hända, men Janne har ju spelat trebackslinje i uppspelsfasen. Mm. Gjorde han i Norrköping när han sköt vänsterkanten och flyttade in Trostad. Och det gör de ju nu också i landslaget. Mm. Augustinsson då tidigare som gick upp och så fick Forsberg kliva in i fickan där. Så att jag tror att det beror lite på hur man försvarar egentligen. Vi försvarar ju fortfarande klassiska 4-4-2 eller 4-4-1-1 liknande. Men att i offensiven så har Janne alltid haft den här grundtanken att två forward som ligger i boxen skjuter ena sidan. Just vänsterkanten har väl varit mest vanligt. Men att försvara så, ja, kanske inte helt omöjligt. Det blir ju en mer en... alltså, det blir ju en fembackslinje vi då vill landa ner i. Och är det bara en känsla att det ser mer utpräglat så ut? Inte i den överskådliga framtiden så tror jag inte det. Just för att Emil Forsberg, du nämnde hans namn här, det är ju nyckelspelaren för Sverige. Och hans roll är ju just den, alltså det här, skjuta upp. Augustin som passar väldigt bra till det också. Upp med honom och så Forsberg in centralt när Sverige har bollen. Och jag ser inte riktigt hur det skulle funka. Absolut inte för Emil Forsbergs agent att han skulle hamna som en wingback där. Och Nej, det är inte det jag tänker. En av treorna där uppe. Ja, så kanske spetsen, att han ligger nästan som en tia, falsk tia då, bakom. Men har ganska fritt. Eller, alltså, för jag satt och tänkte så här, i Chelsea som Eden Hazard, han behövde liksom aldrig jobba hemåt för att det fanns mycket takt. Mm. Det fanns liksom en wingback ute och det fanns någon av de sittande defensiva där som kunde ta det och då kunde han lägga kraften framåt. Mm. Alltså någonstans för att frigöra hans offensiva kvalitet. Mm. För att någonstans är det han, det man har hört, jag har inte hört det själv, så är det att han behöver jobba hemåt och för mycket och det är ett sätt att komma undan det. Mm. Om det nu är... Då förstår jag. Det är klart att det är väl möjligt att testa och då, för att låta som Jan Anderssons presssekreterare, men när ska man testa det då? Det är ju det som är grejen med landslaget, det här är bara kort om tid, nu bara tävlingsmatcher. Det är klart att hade det varit ett allsvenskt lag och försäsongsmatcher, då hade man ju säkert velat testa. För jag tänkte just att Danielsson kommer in med Malta borta är ju inte som ett test. Alltså vi kastar in honom nu, bara för att se vad vi har honom. Vi har inga träningsmatcher, men vi har Malta. Alltså låt köra det. Det är en duktig fotbollsspelare någonstans. Tydligen väldigt bra på träningarna, säger alla. Även de stängda. Så folk som jag pratat med menar på att Danielsson har varit helt strålande när han dök upp där. Ja. Mm. Han är riktigt bra. Ja, vi följer upp matchen mot Spanien nästa vecka och sen avslutningen av EM-kvalet i november. Om vi går tillbaka lite till att du lämnar Dalkurd nu efter, vad är det, 15 år i klubben. Du har ju spelat i klubben och sådär och varit sportchef. Hur känns det? Har du hunnit fundera på det? Att du ska liksom lämna den här? Jag tror jag hade förberett mig lite innan. Det hade väl börjat gå i tankarna att det får vara nog kanske och testa någonting nytt. Och känna hur det känns att jobba i en annan förening. Så att, men självklart, det är speciellt. Jag har inte jobbat i en annan förening. Jag har spelat i andra föreningar men inte jobbat. Men efter 15 år så är det du kommer inte ifrån det att det blir lite speciellt att lämna. Men nej, jag ser fram emot det mer faktiskt just nu. Det har hunnit blivit så nästan att man vill komma igång. Ja. Given din bakgrund, känner du, och sen kan vi som sitter på sidan om säga att det har alltid varit lite spännande med Dalkurd, en av klubbarna. Man får väl ändå säga att AFC, att båda klubbarna har haft en förmåga att hitta spelare någonstans som de tidigare etablerade klubbar inte har hittat. Vad är det någonting i din bakgrund eller dina erfarenheter som gör att du kanske letar på andra ställen? Och vad skulle det i så fall vara? Jag tror att det har med egentligen tankesättet hur man vill bedriva fotbollen. Och sen är det ju också så här, förutsättningarna gör ju också att du får jobba på ett sätt som du är tvungen till. Och sen om du vill det eller inte är en helt annan grej. Men vi har varit väldigt tydliga, speciellt sen jag kom in och började jobba som sportchef, att så här vill vi bedriva fotbollen. Och sen har vi jobbat på ett sätt med tränarna och alla i föreningen att det har varit tydligt. Om vi tar till exempel från 2015, Andreas och Poja som var tränare och sen ända till i år då.
så kommer du nog inte se så stor skillnad i hur vi bedriver fotbollen. Alltså folk kommer säga att de spelar på det här sättet. Men då har vi haft Andreas Poja, Valentic, Johan Sandahl och Paul Olausson idag. Så skiljer det inte så mycket. Men det är fyra tränare som är lite olika. Men grundidén har varit väldigt tydlig. Och sen har vi försökt rekrytera utifrån idén istället för namn. Alltså vi har försökt att värva spelare utifrån egenskaper på att okej, vi spelar 3-5-2 med Brännan och Poja. Och så tittar vi i backlinjen att ja, men vi saknar lite snabbhet. Vi behöver få upp för att vi ska kunna pressa högre och kunna ligga högre. I och med att vi är bollförande så hamnar vi väldigt högt upp i banan. Så behöver vi lite mer snabbhet i backlinjen för att vi hamnar oftast i... Alltså i försvaret, när vi försvarar så hamnar vi väldigt mycket i omställningar. Det vill säga för att vi har så mycket boll så blir frågorna vi ställs inför är omställningar. Och då behöver vi lite snabbhet i backlinjen. Och då handlar det inte om att okej, nu ska vi hämta en ifrån allsvenskan som är riktigt bra på det här. Utan en snabb spelare som vi kan utveckla. Och ta där då hittar vi Jesper Nyholm som spelar i GUSK då, division 2. Titta där och han var ju extremt snabb. Hade brister i annat, men då fick vi jobba med det. Men han gav oss just den biten som gjorde. Och sen tittar wingbacks-positionerna så är det puls. Kan vi göra så många aktioner som möjligt i och med att du är själv och täcker hela kanten. Så har vi rekryterat utifrån det. Och så har grundidén varit att vi ska spela den här typen av fotboll. Och då har det blivit att vi har tittat efter tränare som kan utföra den typen av fotboll också. Så det är därför det inte skiljer så jättemycket under de senaste 6-7 åren. Och då tänker jag, Helsingborg får väl säga då kanske inte varit känd för den här långsiktigheten eller tydligheten och varit lite tränarbyten och så. I Dalkurd så har du suttit som sportchef, lite mer hands-on. Nu blir du en scout. Hur har samtalet mellan dig och Helsingborg varit inför? Och just sportchefsrollen är ju Granqvist som har i dagsläget. Är det han som har rekryterat dig? Är det han som har hittat dig? Eller är det Olof Mellberg via Valentich som har hittat? Alltså hur har det gått till? Nej, egentligen så är det via Valentich och Olof då. Men det kommer av att... Då vet vi att Valentich är klar till nästa år alltså. Jag är inte i den posten. Jag är scout. Jag ska scouta honom. Nej, men... Om vi säger, jag och Valentich jobbade med varandra förra året. Vi känner till varandra sedan tidigare lite grann. Men vi fick en väldigt bra relation ganska tidigt i hur vi jobbar och hur vi ser på fotboll. Och det gick väldigt mycket hand i hand. Och sen har jag haft dialoger med honom fast han inte har varit kvar i Dalkurd. Vi har kollat och jag kollar hans matcher i Fremad nu. Och när den här frågan, när Olof hamnade i Helsingborg så tyckte han att den här posten måste... Vi utökar i det sportsliga så att vi kan bli bättre på det. För att det var någonting som jag tror hela föreningen har känt att de har brustit lite i just det här med att tänka, scouta spelare och hitta de här aktionen både i Sverige men också utomlands. Och dialogen, Olof och Valli då, så har, de är ju jättetajta så att då hade han slängt upp mitt namn. Och Olof ringde mig. Vi började prata. Alltså allt skedde väldigt, väldigt fort. Jag tror att det var... onsdag för 2 veckor sedan blir det. Så pratade vi väldigt länge i telefon och han frågade lite hur jag har jobbat och hur jag ser på det och vart jag står just nu i alla fall i både privat och med jobbet. Och efter det här samtalet så tyckte han att det lät väldigt bra men skulle ta upp det med Granen och de andra, Robin och de som sitter där. Och så var det väldigt passande för de mötte Sirius den veckan i Uppsala. Så att de kom dagen innan och så hade vi ett långt möte. Var det på så hemligt att ni... Ja, lite så. Jag tar bakvägen in där. Hotellet upp i ett rum. Men då var det väl mer egentligen att lära känna varandra och presentera lite hur jag har jobbat i Dalkurd och vart föreningen Helsingborg står idag. Så kände jag direkt att okej, det här känns ju väldigt, väldigt intressant för... Hur vi har jobbat och vad de vill göra går väldigt mycket hand i hand. Och vart de står och vad jag står i min karriär går också väldigt mycket hand i hand. Att det finns jättemycket att göra där. Men viljan finns där, förutsättningarna finns där. Och jag har varit väldigt sugen på att jobba just som chefscout. Men
det är därför Valli rekommenderar mig. För jag har sagt alltid att den delen av sportchefsyrket är den jag brinner för absolut mest. Sen i en mindre organisation så kan du inte lägga all tid på att sitta och scouta hela tiden. För vi jobbar med, jag är sportchef på pappret men vi gör allting, jag är speaker på matcherna. Till så att då blir det att när de förklarade rollen och tankesättet och lite vad Helsingborg vill göra i framtiden så kändes det jättespännande och en riktigt rolig utmaning. Det låter ju lite som att Helsingborg har gjort läxan och haft en självinsikt om att det här, nu har de ju tagit sig upp i allsvenskan, de har ju liksom bockat av den, men det har ju varit mycket kritik utifrån att det är gamla spelare och ekonomin har varit trasslig och det har varit olika planer som inte har liksom gått, en del har kört ner i diket och så att nu låter det ju som att Helsingborg har liksom krattat upp en ny väg som låter som att det är lite sån här en sovande björn som ja, absolut. Plus att det känns som att de har hittat en, liksom en tränare som har fått väldigt mycket mandat. Vi pratade om det för ett tag sedan i Eurotalk om att Jürgen Klopp liksom kunde komma in i Liverpool och han hade så mycket liksom mandat när han kom in så att han verkligen fick vara Jürgen Klopp fullt ut. Och problemet är kanske United att de som har kommit in så har varit massa politik runt omkring som har gjort att de varit lite vinklippta och varit liksom beroende av andra. Nu är känslan att när de plockar in Olof Mellberg med det namnet och liksom allt det han står för på något sätt, kanske inte så mycket som fotbollstränare just men som person, att han har fått ganska stort handlingsutrymme och liksom forma sitt lag runt omkring. Det är väl klart att nästan alla jag har pratat med tänker så när han fick jobbet, ja men då kommer Valentic ganska snart för de två är ett liksom så tajt par. Så det är bara jag känner att det blir så. Men jag tycker det är spännande för att det är jättepotential i den här klubben. Alltså, allting finns egentligen på plats. Arenan, som du vet, det kan vara jobbigt att sitta sådana saker. Träningsmöjligheter. Allting är där. Men det är liksom, någonstans har ju Helsingborg lyckats gå in ensam i ett rum och kommit ut med fullt världskrig. Alltså, de måste reda ut sin egen shit. Det är, liksom, det är det som hindrar dem. Underskattar inte heller just den här perceptionen. Dels utåt om man pratar om supportrar, det viktigaste media. Men även alltså, inom fotbolls-Sverige. Och du tänker kanske framförallt på spelare och att rekrytera dem. Det är stor skillnad. Och det är ju agenter som är med i det också. Men just att komma till en... Alltså om du är en ung spelare till nästa säsong. Eller om ett och ett halvt år eller två år. Vad det är, om det är då, om du säger att det är Olof Mellberg och Valentic kanske då. Som tränar laget. Ja, det har liksom jättefint rykte som sportchef att det är den chefscouten som kommer och tittar och så vidare. Ja, men det betyder jättemycket också det här med att kunna rekrytera spelare till sig. För det finns ju många svenska klubbar som kanske också identifierar de här spelarna. Men de väljer någonting annat. Och där tror jag att liksom, det var nästan det första jag tänkte när Helsingborg fick Olof Mellberg också. Som att oj, vad man nu helt plötsligt stiger någon slags power ranking på. En sån klubb som unga talanger vill gå till. Därför att de allra bästa största talangerna, de drömmer ju inte sen om att spela i Allsvenskan i 15 år, utan man vill vidare. Och då ser man då vilken utveckling som ja, ni då, den organisationen som börjar byggas upp här, har bidragit till andra spelare. Mellberg framförallt i BP, du är Dalkurd och så vidare. Det där är jätteviktigt att visa det utåt för alla de tre, supportermedia, men inte minst då inom fotbolls-Sverige, spelare och agenter. Men hur känns det för dig då att inte kunna fatta besluten? Alltså om du ser en spelare liksom så här, men den här är... Och så är det ganska... Du har Olof där och sen kommer du ha någon sportchef eller sportråd tror jag de kallar det för nu. Så länge Granqvist då spelar fortsatt. Kommer inte det vara frustrerande med tanke på att du är van vid att... Ja men fan vill du ha någon så... Ja men jag har scoutat honom, jag har förhandlat med honom, nu är han där på plan liksom. Jag har aldrig riktigt jobbat på det sättet heller med dem. Så att man har oftast jobbat i ett team och man är ganska överens. Om man är tydlig med att se fotboll på liknande sätt. Och det tycker jag att jag känner att jag gör med, när jag satt med Granen och med Olof och föreningens tankesätt. Så tittar vi på en spelare och förstår du vad tränaren. Det var därför första jag ville göra var att sitta med Olof. Det gjorde jag direkt. Papperna var påskrivna så åkte jag hem till honom och ville sitta med honom. Jag ville förstå att han ville bedriva sin fotboll nästan på ett nördigt sätt. Alltså att hur vill du spela fotbollen? Hur är det du vill bedriva den? Och då får du ju upp en bild av okay, de här typer av egenskaper ska den här positionen ha. Och
Sen är det ju så här, det är inte att jag sitter där och scoutar spelare nu och sen säger den här tycker jag ni ska ta in. Och sen säger någon nej eller ja. Utan det är vi bollar. Det kan vara att han, ja, men jag har koll, kan åka iväg och kolla på den. Exakt, ja. Exakt. Och så blir det att vi tittar, okej, okay, vad har du för bild av honom? Det här tycker jag. Och oftast när du är överens om hur du vill bedriva fotbollen så skiljer det inte så. Utan du är ganska nära varandra hela tiden om personerna förstår varandra. Och sen kommer det till slut att du hamnar så nära så att det kommer till ett beslut. Så att det kommer ju aldrig bli så att jag tycker den här ska vi ta. Och så säger Granen eller Olof, aldrig. Så blir det inte. Utan vi bollar så att det är inte att de aldrig tittar. Och det är bara jag som tittar utan det är fram och tillbaka. Jag tänkte på en grej. Granen kommer ju, jag förstår, spela klart. Klart det här året och nästa år kommer han nog spela med tanke på att det är EM. Kanske spela sommaren, förhoppningsvis då hela säsongen för dig. Mm. Men det som var lite fint tycker jag runt Granqvist som nästan ingen pratar om, det är ju det som hände i landslaget nu, Malta borta, när Danielsson kom in och gör sin som debut. Så, att man såg nästan att Granen var, alltså, han var ju där som en pappa på riktigt. Och där, den aspekten med att han fortsätter som spelare sett till vilka alltså potentiella du kan värva in. Hur mycket tänker du kring det? Att, ja, men bra att han är kvar ett år till. Ta den här lite yngre, sätt bredvid Granen, kan fostra. Och, alltså, hur mycket finns? Jättemycket. Alltså, först och främst är det en riktigt bra fotbollsspelare. Sen hans ledaregenskaper är ju fantastiska. Både i landslaget och i klubblagen han har varit i. Och för Helsingborg så står han för väldigt mycket av det Helsingborg står för. Han är ju därifrån och hela det. Så att ha med det är otroligt viktigt när vi tar in spelare. Och det är speciellt första året, eller för mig blir det första året nu då, 2020. Att veta att man har en sån i omklädningsrummet är ju en boost för alla. Alltså, vi vet ju att då att inkörningsperioden blir enkel. Han kommer hjälpa till med allting samtidigt som han är egentligen sportchef då. Mm. Apropå det här med att hämta talanger, nu vet jag inte om det är det ni söker, men om man ska locka en mittbackstalang till en allsvensk klubb nästa säsong, så kunde jag säga på tränarbänken har vi Olof Mellberg. Han kan lära ut ett och annat i positionen och du har chansen att få spela bredvid Andreas Granqvist din första säsong i allsvenskan. Ganska bra. Finns bra förutsättning för bra bollplank. Ja. Mm. Ganska erfaren slips bakom också som har varit typ United och så vidare. Så att, det finns erfarenhet där. Många klubbar tänker också så här, det är viktigt att hitta spelare i närområdet. Nästan alla Stockholmsklubbar säger i första hand ska vi hitta stockholmare och sen så jobbar man utåt. Finns det samma cirkeltänk också runt Helsingborg hur det ska scoutas? Att det är först i närheten av Helsingborg för att sen Skåne och sen i sista hand utlandet? Så är det. Det finns en sån tanke att man ska börja också såklart i framtiden. Men man har ju inte varit helt hundra bra på att ta de här talangerna som finns. Malmö ligger ju väldigt långt fram i det att plocka upp de här talangerna i hela Skåne. De har nästan sugit upp allting och dammsugit överallt. Och där tycker man ju själva att man vill lägga mer fokus på och titta på unga talanger och börja plocka in dem i tidig ålder och kunna fostra egna spelare. Runt om i Helsingborg men hela Skåne egentligen. Och även jag tänker du just nu i Superettan där man pratar med Potter de då så här, vi satt kvar i division 1. Brännan sa det var helt sjukt. Jag plötsligt satte några galningar från Östersund på våra matcher och kolla. Han var vad är det här för några? Och så började han liksom pinpointa att det finns jättemycket talang i division 1 som går de allsvenska klubbarna förbi. Där måste du ha ganska bra koll på. Hur mycket skiljer en spelare du pratar från ettan kvalitetsmässigt upp till allsvenskan ungefär? Ja, det är roligt att du nämner det för att Östersund var ju på Domnarsvallen var och varannan match. Och Graham skämtade lite. Vi är fortfarande bra vänner med både Kaj som var chefscout där och Graham då. Han sa jag behöver inte scouta, jag åker till Borlänge så plockar lite spelare så åker hem. Han tog ju till slut 6 stycken av oss. Men du portade honom till slut. Men jag tror att du kan värva. Ja. Kostar 10 lax för dig att gå in här. Och jag tror att det är viktigt att man tittar i de här serierna för det finns väldigt, väldigt många duktiga spelare både i division 1 och Superettan som kan gå in i Allsvenskan. Sen är det ju såklart att du kan inte gå och värva 5 stycken från division 1 och tro att alla 5 kommer gå rakt in och börja spela utan du måste hitta någon enstaka som du också kan lägga tid på istället för att ha 5-6 stycken och så blir det att i princip inte hinner lägga på någon av dem. Så att
hitta de här kornen som finns, en, två stycken, och plocka in. Det finns det. Det finns hur mycket bra fotbollsspelare som helst i Sverige. Mm. Jag tänkte om vi går tillbaka just till Dalkurd. Du var ju med och gjorde en väldigt stor allsvensk transfer med Boja Turay som gick till Sint Truidense. Mm. Ni plockade ju honom från AFC. Och så när ni sålde honom fick ni in väldigt, väldigt mycket pengar. Hur mycket av den transfer, alltså hur mycket har den betytt för Dalkurd? Ja, att klubben finns idag. Ja, det är så. Vi hade inte funnits annars. För när investeraren hoppade av så låg vi i somras, ja, precis strax innan uppehållet. Så låg vi minus väldigt, väldigt många miljoner för att klara resten av säsongen. Och vi var tvungna att få in, jag tror det var närmare 26 miljoner. För att täcka säsongen då. Så att klubben hade inte funnits om inte Boja hade sålt. Vi fick in närmare 32 tror jag. Mm. På det här fönstret. Ja, det är ju... Ja, det är ju bland de största övergångarna som har skett från Allsvenskan. Och jag tänkte på det också, det här året är ju speciellt eftersom ni spelar i Gävle. Och där har ni ett publiksnitt på 168. Jag tänkte du sa... Är det så mycket? Ja. Jag tänkte du var speaker på matchen, är du runt och snackar med alla? Hur många är det Östersund av dem? Kanske Napoli speaker på planen. Ja, på planen. Kom igen. Det vill jag mena. Och nästa år så ska ni ju spela på Studenternas. Ja. Och det kanske kommer... Det är såklart att publiksiffran kommer nog bli bättre. Det kan knappast bli sämre än vad det här är. Men med det, alltså det är ju annars en stor intäktsfaktor, alltså publiken. Och den har ju varit liksom närmast noll. Men hur ser ut? Nu lämnar ju du, men hur ser prognosen ut inför 2020? Alltså, tror man att det kommer komma väldigt mycket publik till Studenternas? Ja, alltså väldigt mycket publik. Det beror lite på också. Många är ju... Du måste först och främst göra bra sportsligt. Sen har ju vi vår publik i de här trakterna. Så att det är Uppsala, Västerås, Stockholm som det har alltid varit mest när vi har spelat. Så att prognosen är, och tanken är att vi ska i alla fall... ha mycket, mycket mer än så. Sen är det inte så att vi pratar att vi ska ha 3 000-4 000 per match. Men vi ska kunna komma upp i de siffrorna som vi tror att vi kan komma upp i 1 500 i Superettan i alla fall. Om de sportsliga resultaten går som vi hoppas. Då. Inte att vi ska vinna Superettan, men att göra en stabil säsong och vara med, så är det de siffrorna vi tror. Det är så kulturmässigt som en klubb, det där med att man byter ort så tydligt. Ni var ju väldigt hårt förankrade uppe i Borlänge och hade jättemycket fint samhällsengagemang runt Borlänge, och man kan gå in och läsa allt gott ni har gjort. Sett till att jag vet att ni kollade på andra ställen runt omkring i Stockholm, men sen blev det ju Uppsala för att öka liksom ett publikunderlag. Men kan du känna att någonting gick sönder i den här flytten, alltså som klubb? Såklart. Vi hade ju börjat byggt upp en bas egentligen i Borlänge med både ideellt arbete, publik och ungdomsverksamheten, som gjorde också att föräldrar och vänner och allt det här gjorde att de började hänga på matcherna, till och med på träningarna. Det tar ju tid att bygga upp det. För oss tog det i Borlänge 13 år. Så att då vet du på ett ungefär hur lång tid det kommer ta att bygga upp just det som vi hade där, kommer ta den tiden. Och det är någonting som jag tror att man är införstådd vid nu. Är det fortfarande en svinbra relation med Sirius? Alltså jag sen Kibbo Tolle lämnar ju nog bättre. Det var kanske lite tuffare då. Nej, men man måste ha respekt för att det blir reaktioner från Sirius människor. Alltså, det har jag full respekt för. Alltså, det är inga konstigheter och det får stå för dem. Men jag har inga hard feelings mot Sirius. Nej, alltså vi mötte varandra, det är mina rivaler 2x90, och sen efter det så är vi kollegor allihopa. Jag har jättebra dialog med Ola som är sportchef där nu, och vi råkar ju på varandra. Jag är ju där och tittar på matcherna, jag bor 500 meter från arenan, så att jag är där och tittar så fort jag har tid. Så att det finns ingen sån hard feelings. Sen måste man ha respekt att de tycker att förutsättningar de har haft i Uppsala som de har klagat på, och så kommer vi och trampar in. Men samtidigt så frågar många så här, ja, men era 2 år i Uppsala nu har inte varit så jävla bra de heller. Och ni har haft det till och med sämre än i Borlänge. Det vet vi. Det vet vi fullt. Men vi vet också att år 2020 så blir fantastiskt.
tittar år 2020 i Borlänge så kommer det inte vara fantastiskt. Så att vi såg mer att okej, två skitår istället. Mm. Och så 2020 så får vi det bra. Än att fortsätta på samma spår. Och i Borlänge så är det ingen arena som byggs. Och det är inga förutsättningar som ges fortfarande. Och Brage har samma problem nu. Kan du känna personligen att det var viktigt för dig att lämna också för att liksom utvecklas? För att en kritik som har varit mot Dalkurd, folk som har kommit in, det är liksom att ni har, det är svårt att förändra i Dalkurd för att ja, men familjen har styrt liksom så. Och så kommit in någon och så blir det så här, nej, det blir nej helt plötsligt. Och sen så förra året med investeraren då som inte bodde i Sverige och vad var det som hände där egentligen? Prata folk om, vem var det som bestämde? Var det pappa eller var det där nere? Men nu slår du liksom loss från det här och testar liksom dina idéer och dina vingar någon annanstans. Tror att det kan vara bra på något sätt för klubben Dalkurd också att du kanske finner bort och lämnar liksom den positionen till att utvecklas till något annat? Ja, alltså jag tycker att tajmingen var bra. Efter kaosåret förra året med allt sportsligt och allt runt omkring så var jag egentligen på väg och jag sa det till och med öppet i en intervju att jag hoppas vara låst kvar och så kommer jag bara lämna in pappret och dra. Mm. Så känner jag så här, nu räcker det. Men samtidigt så kände man ändå att jag är ansvarig. Alltså, jag är en del av det här kaoset. Jag måste ta mitt ansvar. Och just att åka ur från Allsvenskan, som vi vet historiskt, så är det många klubbar som åker hissen ner tack till. Och där ser vi idag, vi var ju tre klubbar som åkte ur. Det var ju Dalkurd, BP, Trelleborg. Och då kände jag att istället för att komma in med något helt nytt och chansa lite, så kanske jag måste ta mitt ansvar gentemot klubben. Och jag kände mig ganska trygg i det, att vi kommer hålla oss kvar. Och fortsätter vi jobba på det sättet vi har gjort innan investerarna kom in eller vad det nu var, så är jag ganska säker på att vi kommer göra en stabil sportsligt, alltså säsong då. Och tittar vi i år så tycker jag att vi har gjort ett jättebra år. Alltså att komma med allt i ryggsäcken och komma ner och få verkligen så mycket press och att vi ska nu ses som favoriter helt plötsligt i varje match. För det är oftast där som många får en chock. Vi hade Gävle som var i Superettan och kom ner. Innan så allt Gävle gjorde i Allsvenskan hyllades man för. Man kunde spela 0-0 hemma mot något lag och så hyllades man. Och så kom man ner i Superettan. Och självbilden man har är fortfarande likadan. Men motståndarna har en helt annan bild av det. Du är från Allsvenskan, vi ska slå dig. Och så ska du börja föra matcher och egentligen så är inte en 1-0-seger bra utan du ska vinna med 3-0. Och den chocken gör ju att lagen helt plötsligt kommer på för sent att shit, vi är här nere nu. Och här uppe så var vi där. Mm. Och där tycker jag att vi har gjort det jättebra. Och nu till exempel tittar vi tabellen nu så ligger vi i en stabil placering. Vi har fortfarande minimal chans att hänga på där sista tre matcherna. Mm. Så att tajmingen i att lämna Dalkurd känns klockren. Och vi säger att vi har gjort två skitår. Med förutsättningarna. Vi går in på studenternas nästa år. Vi är en stabil förening i Superettan idag. Och man kan lämna över med gott samvete och testa vingarna någon annanstans. Ja, som du säger, vi tittar på tabellen här så Dalkurd är på sjunde plats. Och säger, det finns en liten chans ändå att man kan nå till exempel kval uppåt. Och framförallt väldigt stabilt. Och Trelleborg då, som också åkte ner, ligger tia och kommer väl klara sig kvar även om det är tre omgångar kvar och det finns risk att landa på negativt kval. Men BP då riskerar ju att åka ner till division 1. Mm. Och som du säger, det där har man ju sett. Och det har hänt Gävle och det har hänt Åtvidaberg. Och Mjällby, Öster. Och Mjällby. BP. Jag såg Åtvidaberg, de är ju på väg ur division 1 nu. Mm. Det är helt sjukt vilken galen resa de är inne på. Ja, men det är liknande. Jag tror att det är liknande. Att man gör om väldigt mycket. Man har en del spelare kvar som kommer med en självbild av att man är kanske en superettanförening. Och så kommer man ner dit och så helt plötsligt är du favorit i alla matcher du spelar. Det spelar ingen roll vad du gör så ska du vinna och spela bra fotboll också. Inte sällan blir det en ganska stor förändring också vid sidan av planen. Alltså i Åtvidaberg ser vi till exempel vilka som är i klubbledningen och så vidare. Och det upplever jag, det blir ju ofta så att helt nytt kommer in, kanske inte så mycket erfarenhet av att driva en verksamhet och så vidare. Och så, ja, då är det helt plötsligt lätt att det börjar rasa neråt. Verkligen. Istället. Mm. För att fråga, just det med, som vi har pratat om lite grann tidigare. Det är rätt många som då byter klubb, alltså det är tränare då mest. Då, men de bor kvar
i liksom sin hemstad och sen så veckopendlar någonstans. Det har jag alltid tyckt var lite shady. Varför inte liksom, om du skriver på för ett lag, var där nere liksom, som verkar där du bor, där du verkar liksom, och ha örat mot marken. Kommer du ta liksom och flytta ner fullt ut till Helsingborg och bli en del där nere, eller hur ser det ut? Ja, för mig är det viktigt att flytta. Jag flyttar direkt 1 november och jag vill lära känna hela Helsingborg. Alltså, allt ifrån alla som jobbar där, publiken, får en känsla av hela föreningen. Och det är en väldigt stor förening med fantastisk historia också. Så att jag vill inte känna att jag kommer dit som en turist nästan 2-3 gånger i veckan. Utan jag vill få den känslan i hela föreningen. Och jag flyttar. För mig är det självklart att jag ska flytta. Det är inga konstigheter. Jag har jobbat med Daniel Nansko rätt många år. Han är ju kebabfreak. Han betygsätter ju kebabs överallt. Den bästa kebaben han har i hela Sverige är i Helsingborg. Forsberg. Nej. Ja, precis. Jag tänkte på det. Den är i Amadeus. Amadeus heter istället. Ska tydligen vara jävligt bra att testa den. Måste påminna mig. Ja, jag lovar. Han trycker minst 2 sådana i sitt huvud varenda gång vi är där nere. Asså. Så kan det vara. Ja. Ja. Men man får passa sig med kebabfläckar då. På ingen vissa... kebabsås. Ja, det får du göra. Får inte tappa ner på trottoaren. Då blir det jävla... Speciellt att om man... det är bostadsrätter. Exakt, då. För om man betalt så mycket för en bostadsrätt, då ska man fan inte behöva ha en kebabfläck på trottoaren utanför. Jag ska tänka på det. Nej, det kan vara viktigt. Det kanske är även skåningar som blir arga över sånt, inte bara stockholmare. Det är Nansskog som är där och slabbar. Ja, kanske. Det roliga att de har bytt namn på Stadshagen till Hornsbergs strand. Så fint, ja. Det är liksom Stadshagen. Ja. Det blir en skiljelinje om man säger Hornsberg eller Stadshagen. Eller inte. Ja, jo, fast då är det ju bara Hornsberg. Ja. Hornsbergs strand. Ja, det säger det. Låter bättre. Ja, eller hur? Mm. Det låter bättre. Trycker upp priset men det, någon men miljon. Men ingen säger ju det. Det är så. Man säger ju att man är Sofia. Ingen vettig person säger ju det förhatliga. Jag är i Sofo. Nej, eller hur? Nej. Eller hur? Nej. Jag glömde. Mm. Ja. spännande det där. Ja. Min mormor för övrigt jobbar i hela Stockholm med bara församlingsnamnen. Så har jag aldrig varit hon var. Såklart. Ja, bra. Om vi tittar lite på den allsvenska tabellen då, som ju drar igång till helgen, den 28:e omgången alltså, och det är ju en toppstrid och en bottenstrid som är extremt spännande. Jag vet att jag pratade om det här i något annat sammanhang, att speciellt den här guldstriden, den tenderar att överraska en hela tiden. Alltså jag tror inte den sista överraskningen har skett än. Att det kommer liksom hända något ytterligare. För ett tag, alltså tidigare på säsongen, så var det ju att, ja, som alla sa, Malmö kommer ju springa hem det här, och sen började de kryssa ganska mycket, och sen var det, ja, men Djurgården kommer ju ta det här, och nu är det helt plötsligt börjar en del bubbla för Hammarby, och AIK kanske uträknade på något konstigt sätt och så vidare. Och så adderat att de möts då, att det blir de här inbördesmötena också, även i de här några av de sista omgångarna. Exakt, och till exempel då Hammarby som ska ta emot Malmö FF. Mm. Hur ser du på den här guldstriden? Är det den roligaste guldstriden du har tittat på sen du slutade lira? Ja, det måste jag verkligen säga. Vi snackar om att man kan tycka ibland att man har en bild av landskamper mot lite sämre lag, hur de ska vara. Guldstriden de senaste åren har ju inte varit så spännande. Alltså, jag minns något år i min profession då som expertkommentator. Man skulle välja en sista match då, i sista omgången att göra. Och då var jag i Jönköping för att göra J-Södra mot Östersund, till J-Södra möjligtvis skulle komma på den kvalplats som GIF Sundsvall sen tog det året. Det här är väl 2 år sedan kanske. Det var det som var spännande i sista omgången. Nu går vi mot den sista omgången där, alltså, 4 lag kan vinna SM-guldet och 4 lag mycket väl kan antingen åka direkt ur eller hamna på kvalplatsen och så vidare. Det är ju verkligen helt magiskt. Och just den här, jag älskar ju höstmatcher, både när jag spelade, men titta på, alltså komma till en arena som jag redan nu ser framför mig då, komma till arenan i Stockholm för Hammarby Malmö, gärna lite dåligt väder, just det här höstrusket, och så står så otroligt mycket på spel. Jag är
barnsligt förtjust i. Jag och sneglar mot den tabellen hela tiden bara för att jag tycker det är så häftiga förutsättningar. Två saker. Ja. Jävligt roligt att du kör radiosporten benämningen på olika arenor. Inte till två utan arenan i Stockholm. Man fick säga när man var nere i Scania-rinken att hockeyhallen i Södertälje. Jävligt kul. Nummer två. Det och församlingsnamnen i Stockholm. Ja, exakt. Det är två viktiga grejer. Ja, mycket bra. Nej, men det är väl klart att man har ju alltid någon som sticker ut, någon så här guldstrid. Och det var ju fram tills Malmö började döda allsvenskan som det var spännande under rätt många år. Och det är klart att mitt perspektiv så är det ju den matchen där på Ullevi när AIK och Göteborg gör upp om det hela och Tjärnström får avgöra. Det är såklart någonting som sticker ut. Men nu på slutet har det varit... Ja, men förra året var det lite intressant ändå, men givet AIKs sista match och mot Kalmar så någonting kanske eventuellt kunde hända. Men då hade man ju liksom någon form av en segrare kvar och någon, kanske en utmanare. Men det här är ju faktiskt helt sjukt. Och att det är så pass sjukt i botten också. Mm. Alltså, det lever i båda ändarna. Tycker jag har gjort att det... Ja, herregud. Alltså, ja. Kalmar och Östersund lever ju farligt. Östersund lever ju farligt på många andra sätt också. Nu verkar det som att de klarar då... Elitlicensen. Alltså de klarade den här viktiga måndagen som var igår då. Så att det kommer... Men vet vi om de har klarat den? Ja, vet att vi på Radiosporten har frågat rakt ut klubben. Är det garanterat att ni kommer kunna spela klart allsvenskan? Tabellen riskerar att inte att göra sån? Ja, absolut. Det är ju bra. Skönt på något sätt. Ja, det har inte blivit någon sån här... Precis, så att Djurgården och för den delen även Hammarby som har kvar möter så behöver inte vara oroliga då för att de ska bli av med poäng. Nej. Så att säga. Eftersom Malmö och AIK har tappat poäng mot Östersund så skulle de ha då tjänat på det. Bottenstriden är ju extremt spännande. Sundsvall som jag räknade ut ligger ju kvar och sprattlar där. Och var ju nära på att ta ytterligare 3 poäng senast. Och så Dalkurd B då som ligger på precis som för ett B-lag. Spelarna inte velat ha kvar. Nu är det inte så många kvar där. Sen Graham och Kyle försvann så har de ändrat riktning helt och hållet tycker jag. I både spelare och de är inte och scoutar er längre? Nej. Nej, de har det tufft. De har det väldigt tufft. Ja. En match som kommer... som säkert kommer glömmas bort i den här omgången med den heta guldstriden och bottenstriden. Det är ju mötet mellan de här lagen som vars säsong har varit klar sen Elfsborg Örebro. Ja. Den ska jag titta på extra noga. Jag tror att den spelar samtidigt som Göteborg Djurgården på måndag kväll. Snacka om att ingen kommer prata om den matchen förutom de som är där. Jag kan säga det är jävligt speciellt med sådana matcher. Jag kommenterade VM 2018 och sista omgångarna i gruppspelet så spelas ju matcherna samtidigt. Bland annat då Sverige-Mexiko som jag tror de allra flesta i Sverige är väldigt sugna på och kolla på. Mm. Medan jag och Marcus Johansson puttrade iväg till Saransk och satt oss och kollade på och skulle kommentera Tyskland-Sydkorea. Alltså en match som ingen... Det var inte mer så här uppsnack. Jag vet att man ringde hem till Stockholm så här, men vi har också en match. Ja, just det. Ni ska ju jobba, ja. Alltså, vet vi är helt bortglömda. Det tröckte man så här, ja, men vi finns. Alltså, när ska vi gå? Det är samma grupp också. Ja, det är samma grupp. Men... Och sen så var det typ, vi skulle ha kontakt med någon i kontrollrummet uppe i Stockholm. Vi bara... Det är ingen som kontaktar oss. Det var en grej. Så började man texta. Du vet, det är bara några minuter kvar innan vi ska köra. Liksom, vad händer? Men han är på gång in. Det var helt bizarrt. Hur många tittare var det på den? Alltså, jag tror verkligen att det kanske var min morsa. Ja, men du vet, så här, kul att höra David. Det kanske var en. Men sen så blev det lite spännande på slutet när Tyskland åkte ur. Så det blev en jättegrej. Men skitsamma. Det är ju mentalt jävligt... jobbig grej. Jag tror att för dem också gå in i den här, det är verkligen det är medieskugga, det är intresseskugga, det är fan som klubb måste man jobba så i något helvete för att ta uttag för folk. Ska vi lova lyssnarna och tittarna då att vi kommer grotta ner oss i Elfsborg Örebro nästa vecka? Börja med den. Vi börjar med den och att 20 minuter Johan får sitta och göra rit på den här matchen. Skicka Israelsson dit. Ja. Ja. Du kanske har sagt det i något annat sammanhang och jag missade det, men vilka har du som favoriter? Oddsmässigt så är ju Malmö, det är inte så konstigt då med tanke på att de ligger rätta nu. Jag kör alltid Moneyball-stilen när jag ska tippa, så därför så tippar jag Malmö
nu då. Jag har väl haft dem som favoriter, det har väl de flesta haft hela vägen. Klart, när de leder ser de favoriter. Jag tycker ju Hammarby ser fruktansvärt starka ut. Riktigt, riktigt bra. Och de har Malmö hemma nu. Mm. Vinner Bayern den fighten, då börjar det lukta. De blev ju rejält överkörda nere på stadion i Malmö. Men det var också, det var då, och det är också en bortamatch. Hemma på arenan i Stockholm då, så är de ju extremt starka. Ja, de har ju inte torskat där. Så sen vet vi att Malmö kanske inte gillar underlaget helt fullt ut heller. Rosenberg tror jag redan nu sitter och svär. Väntar en Europa League fight nästa vecka. Ja, och sen så att han sitter väl säkert och svär redan nu över liksom konstgräset på i telefonkörsten. Dock är ju Tankovic och Jeppe Andersen avstängda. Och det är ju klart att det påverkar, även om Hammarby har visat att de med den där truppen och de där bänkspelarna som kanske inte ser så mycket ut för världen än och kan göra rätt bra ifrån sig. Junior är ju tillbaka fullt ut nu, och det är väl klart att han kan gå in och göra ett Jeppe Andersen jobb tillräckligt bra. Jag är mer orolig för Hammarbys del, och det är ju Mujo och hans offensiva. Alltså han har ju producerat poäng under hela året, både mål och assist. Så att Tankovic är borta betyder mer, tänker jag, än att Jeppe Andersen saknas. Sen är det klart att lagkaptenen och jag vet allt så, men Junior är duktig. Jag håller med. Nej, det blir ju det är ju den matchen, men som du säger, Mujo har ju varit fantastisk hela året. Alltså verkligen fått till det här sista, att både spela fin fotboll men också få lite statistik där på sidan också. Mm. Men Tankovic har varit otrolig, jag håller med. Hammarbys bästa spelare i år, såklart. Men de har ju varit så bra. Det är därför man liksom, det är därför jag känner det här och inkluderar det i att de känns så fruktansvärt bra just nu, Hammarby. Det här är inte första matchen som någon viktig pjäs och kugge är borta. De som kommer in presterar, kolla Roos som prime exempel på det. De presterar också. Det är liksom, laget funkar så himla bra. Så, klart att de saknar Tankovic, men jag tror att de rent spelmässigt löser det ändå i den här matchen mot MFF. Det är ändå coolt, måste bara avsluta där. Jag tror det här med ledarstaben där, att en som ändå har legat där bakom fiskpinnarna i frisboxen och som inte fått chansen, men om man liksom presterar, om man gör bra, om man tar chansen, då får man fortsätta spela. Khalili förra året såg man, nu är det Rodic som är inne. Alltså att Billborn och övriga tränare, att de inte har låst fast vid att liksom, ja, men du är borta, glöm få en chans här. Om du tränar, om du gör det bra, om du visar upp liksom allt det de vill se, till slut så får du chansen. Det är rätt många tränare som inte har, alltså det känns som att hela truppen lever ju då. Du har ett jättebra perspektiv, men du har spelat också och varit ledare. Ibland får jag frågan som har spelat, det var ganska länge sedan jag slutade nu. Vad uppfattar du som den stora skillnaden mot din karriär och numera? Jag tycker att det är en enorm skillnad där. Och det handlar inte bara om mina egna personliga erfarenheter, utan när man pratar med folk. Det är just det att när, för bara 10-15 år sedan, då var det 11, 12, 13 spelare, alltså startelva. Mm. Det var de som var i fokus. Ja. Övriga 10-11 var verkligen i frysboxen på många sätt. Man sket ganska mycket i dem. Och det är verkligen inte bara i de få föreningar som jag har varit i, utan överlagen. Alla man pratade med var verkligen, är du inte i startelvan, då är du nästan bortglömd. Jag vet absolut inte själv, men jag vet exempel på spelare som har sagt att jag fick aldrig en anvisning eller någon feedback från tränare överhuvudtaget, för jag var inte i startelvan. Där upplever jag en jätteskillnad i de flesta klubbar nu, att nu har man 20, eller hur många som nu är i den där truppen, där det faktiskt läggs tid på det. Du pratar om utveckling här spelare, att de spelarna ska utvecklas lika mycket som de som spelar, men också det här att må bra, att vara redo, att vara på ett, alla spelare vill ju spela varje match, men att ändå vara mentalt på ett bra ställe för när du sen får chansen kunna gå in och prestera, som till exempel Vladimir Rodic gjort då. Det är stort beröm till honom, men jag tror inte heller det är en tillfällighet. Det är klart att Hammarby vet hur man jobbar med det, att en av de lagen som jag vet är bäst på just det där, att hålla honom någorlunda glad, verkligen kämpa och kriga på för sen vara redo när man kommer in. Det tycker jag är en superskillnad i svensk fotboll om vi går tillbaka för tiden. Jag håller med till 100%. Vi har faktiskt diskuterat just den biten. Jag pratade med en gammal lagkompis som vi spelade med i Brage 2001-2002 där i Superettan. Och vi var ett gäng som kom upp där från juniorerna upp i A-laget och vi var ett riktigt bra tipselitlag och kom upp där, och precis som du säger så var det typ 11, 12, 13 spelare som man la all fokus på. Alltså vi var i ett A-lag, men det kändes som vi var ett U-lag där. Mm. Alltså vi var ett eget lag i laget. Alltså det var nästan som att vi tränade ihop och
Alltså fokuset låg där och så var vi här. Mm. Och det är som du säger att det är jättestor skillnad. Det kan jag ta från den klubben vi jobbar i, att det är mycket mer dialog och man har blivit bättre på att hitta den här jämna, alltså att man tittar på alla och verkligen har en dialog så att egentligen alla känner att de är med och fightas hela tiden, men också att man får någon feedback i träning, i hur man ligger till hela tiden, så att inte du kunde sitta där och inte veta någonting. Okej, ja, vi har match igen och vi vet ju ingenting om vad vi ska förbättra eller vad vi ska göra, utan vi kör på som vanligt och så får vi se. Idag är det inte så. Idag är det mycket mer individuellt och mycket mer snack och man får med alla i en grupp. Sen är det ju så också att du ska jobba en hel del med teambuilding. De här klubbarna som ligger där de ligger tycker jag också visar väldigt mycket. Ta Göteborg där Poja har gjort ett fantastiskt arbete med sin grupp. Utifrån förra året så har man ändå byggt upp någonting där de ser ut att ha riktigt kul ihop. Och då kan du ta också att spelare har försvunnit, spelare har kommit in. Men de har fortfarande sett likadana ut och det är imponerande. Är det inte också en generations... grej också i bland tränarna. Jag hävdar att det finns några tränare kvar som fortfarande är aktiva som jobbar utifrån den modellen som vi blev exponerade för en gång i tiden. Och man kan fortfarande om de tränat och spelarna där, nej men tränaren har aldrig pratat med mig eller jag har ingen aning. Medans de tränare som har hyllats, så jag vet Noah kanske gått på hur de spelar fotbollen och kanske inte när han har skrivit om menar Potters och Poja och Jimmy Tillins och sådana. Men att det finns någonting i deras ledarskap också som är annorlunda. Just med att de har ett sånt extremt fokus på att utveckla spelare, så måste man också jobba med hela truppen på ett annorlunda sätt. Där det inte bara resultatmålen som ligger, utan det är ett utvecklingsmål som ligger. Mm. Och att då blir det ett helt annat angreppssätt till hur man jobbar med en grupp människor. Absolut. Det är dels det, men... Jag håller helt och hållet med, men det finns ju de fortfarande som är då så här, det ska inte vara någon koll och verksamhet, det ska inte vara myspys, det kan bli för mycket sånt. Men jag tycker att alla de klubbarna som ligger där uppe i toppen, om vi tar Hammarby som exempel eftersom jag inledde med dem, kolla hur de värmer upp innan match. Det är hela truppen, det är ledare som är med och sköter uppvärmningen, ja, även för 18:e spelare, 17-åringen som egentligen är där på lån från U-laget, kommer inte spela den här matchen om inte... liksom, helvetet fryser, men är där ändå och får är samma del av den förberedelsen och får också uppmärksamheten. Och när man då ska komma in, det är inte många år sedan som man såg svenska lag, jag som gör en hel internationell fotboll kunde verkligen slås av det, att allsvenska lag när man värmer upp säger åt tre stycken att stå alibi-stretchen nere vid hörnflaggan och sen så minut 71, nu ska du in. Mm. Och det är helt otroligt att det kunde se ut så för bara några år sedan om man jämför dem med de internationella lagen. Men här har ju då, och där är jag också, tror jag också att många av de här yngre nya tränarna har gått i bräschen. Det är kanske de som har plockat upp influensen först. Men nu har man ju en, vad ska vi kalla det, coach eller vad det, som är med uppvärmningen som är där vid sidan om. Och man leder den och man gör det på ett helt annat sätt än det här. Och den lilla saken gör ju också att om Rodic ska in i 70:e minuten, det är klart att han är mer på tå. Klart mycket mer redo att prestera individuellt och bidra med någonting till laget när det ser ut på det där sättet. Var du med? Mm. Ja, intressant spaning faktiskt. Hörrni, Rickard och Daniel, stort tack för att ni kom hit. Och lycka till med Dalkurd och Helsingborg. Och lycka till med landskampen ikväll. Tack så mycket, det ska bli kul. Och en tips till alla. Jag tycker det är underskattat att lyssna på Radiosporten. Och framförallt er, säger man podd om... Vi kan väl göra det. Den finns ju som podd, Fotbollsarena, Radiosporten. Sista omgången i Allsvenskan kan ju bli en riktig Radiosporten-omgång för övrigt. Mm, när man exakt. Då står eller sitter på läktaren men måste precis. Hålla koll på hur går de andra matcherna. Så att, vad är det? 2 november, det är vår... Mm. Fan, jag måste berätta på Bayern och Radiosporten snabbt bara. Jag och Lasse Granqvist satt där way back på gamla Söderstadion. Och det var sista omgången nästan och det var någonting, Häcken var indragen i någon form av negativt kval, Bayern var också indragen i någonting och så berodde det på resultat på andra matcher, så att vi satt och lyssnade på Radiosporten samtidigt som vi satt och kollade på matchen. Och då var det Mats Strandberg som satt och kommenterade Hammarby då, och vi var på plats. Hasse Eskilsson blev skadad ganska tidigt i matchen, men han fortsatte ju att reffa matchen som att Eskilsson spelade. Eskilsson i bollen alltså på egen planhalva och körde på. Och då säger jag till Lasse, han är ju skadad så här. Spring bort liksom, knackar på bort på båset, säger så här att Eskilsson är skadad, han har gått ut. Då
Och sen bara, vi tar det där i paus. Boom, spänner igen dörren och fortsätter räffa om Eskilsson. Vi går helt sjukt. Sen när pausen kommer, det lilla fikarummet som var där på Södra stadion, så frågar vi så, vad är grejen liksom? Eskilsson är ju skadad och Peter Bergen har ju kommit in istället. Så kollar han på oss och säger han att så här är det. De som sitter och lyssnar vill höra de stora spelarna. Ingen bryr sig om Peter Berggren. Men höra profilerna. Vi kunde ställa en timme om vi ska dra Mats Strandberg. Jag har ju suttit som expertkommentator bredvid Strandberg. Så att jag har ju hands-on fått uppleva det där. Okej, vi ska avsluta programmet. Ja. Men mer AIK på den stories. Sista omgången 98 när Gnaget vann. Mm. Då var ju AIKs match mot ÖIS. Var ju klar före Häcken Helsingborg. Och då körde man faktiskt Radiosporten-referatet från Göteborg ut i högtalarna på Råsunda, för att publiken då skulle få, det här var ju innan man kunde liksom kolla livescore sådär, så då var det liksom så de sista minuterna upplevdes, och sen då ropade så att det var slut och så jubel på Råsunda. Bra grej. Ja. Det är mäktigt. Verkligen. Visst var det Strandberg som gick emellan Andreas Alma MP? Ja, ja, den är... Jag var på den presskonferensen. Alltså, jag aldrig kände så obekväm. Efter de har bråkat efter en match. Då stod ju skrek på varandra. Ja, skrek på och sen så står... Alma MP. Och MP, ja. Så står han och fipplar med sin grej. Helt obrydd om att det beror på. Sen jag plötsligt bara, Magnus Persson kort bara om matchen. Smocken hängde i luften liksom. Och så också med sin analoga apparat där. Som man inte fick varning riktigt på. Nej, det var mysigt. Ja, hörni, jättetack för att ni kom hit. Jättekul att ni var här. Och tack till alla som lyssnar och tittar. Vi hörs igen nästa vecka. Hej då.